Dubbelt. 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 Flytta. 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 Utsökt. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Slips. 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 Gåva. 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 Ambulans. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Eftersom. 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 Stå. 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 Dubbelt. Dubbelt. Flytta. Flytta. Utsökt. Utsökt. Dela med sig. Dela med sig. Slips. Slips. Gåva. Gåva. Ambulans. Ambulans. Lägga märke till. Lägga märke till. Eftersom. Eftersom. Stå. Stå. Först. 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 Varje. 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 Fortsätta. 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 Rik. Rik. Rik.
rik ignorera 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 fjärdedel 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 skapa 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 steg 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 omfattande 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 medicin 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 först först varje varje fortsätta fortsätta rik rik ignorera ignorera fjärdedel fjärdedel skapa skapa steg steg omfattande omfattande medicin medicin tillförsel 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 förlåtelse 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 granne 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 tråkig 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 uttrycka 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 innehålla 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 tror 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 tal tal
Tal. Tal. Spridning. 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 Företag. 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 Tillförsel. Tillförsel. Förlåtelse. Förlåtelse. Granne. Granne. Tråkig. Tråkig. Uttrycka. Uttrycka. Innehålla. Innehålla. Tror. Tror. Tal. Tal. Spridning. Spridning. Företag. Företag. Strejk. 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 Motsatt. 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 Lyssna. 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 Bild. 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 Glans. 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 Säga. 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 Önskar. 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 Rymden. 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 Bita. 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 Galen. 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 Strejk. Strejk. Motsatt. Motsatt. Lyssna.
Lyssna. Bild. Bild. Glans. Glans. Säga. Säga. Önskar. Önskar. Rymden. Rymden. Bita. Bita. Galen. Galen. Införa. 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 Nämna. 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 Arg. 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 Maskin. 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 Fly. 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 Publik. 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 Klättra. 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 Blåsa. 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 Inuti. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Införa. Införa. Nämna. Nämna. Arg. Arg. Maskin. Maskin. Fly. Fly. Publik. Publik. Klättra. Klättra. Blåsa. Blåsa. Inuti. Inuti. En gång. En gång.
Storlek. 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 Sur. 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 Klart. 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 Traditionell. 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 Något. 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 Ofta. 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 Vänta. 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 Vård. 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 Kvalitet. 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 Dölj. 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 Storlek. Storlek. Sur. Sur. Klart. Klart. Traditionell. Traditionell. Något. Något. Ofta. Ofta. Vänta. Vänta. Vård. Vård. Kvalitet. Kvalitet. Dölj. Dölj. Fel. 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 Välja. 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 Skynda. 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 Bredvid. Bredvid. Bredvid.
Bredvid. Verklig. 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 Golv. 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 Utan. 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 Flitig. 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 Konstig. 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 Ytterligare. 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 Fel. Fel. Välja. Välja. Skynda. Skynda. Bredvid. Bredvid. Verklig. Verklig. Golv. Golv. Utan. Utan. Flitig. Flitig. Konstig. Konstig. Ytterligare. Ytterligare. Fyra. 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 Hitta. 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 Fack. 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 Kapten. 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 Reparera. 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 Ögonblick. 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 Teater. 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 Duktig. Duktig.
Duktig. Duktig. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Läsa. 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 Fyra. Fyra. Hitta. Hitta. Fack. Fack. Kapten. Kapten. Reparera. Reparera. Ögonblick. Ögonblick. Teater. Teater. Duktig. Duktig. Ha kvar. Ha kvar. Läsa. Läsa. Berättelse. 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 Högt. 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 Under. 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 Hårkan. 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 Cirkel. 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 Bland. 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 Kommer. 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 Känd. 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 Behöver. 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 Hata. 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 Berättelse. Berättelse. Högt. Högt. Under.
Under. Hårkan. Hårkan. Cirkel. Cirkel. Bland. Bland. Kommer. Kommer. Känd. Känd. Behöver. Behöver. Hata. Hata. Semester. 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 Hoppa. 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 Bubbla. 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 Låna. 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 Allmän. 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 Följ. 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 Problem. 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 Återställa. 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 Trevlig. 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 Schema. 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 Semester. Semester. Hoppa. Hoppa. Bubbla. Bubbla. Låna. Låna. Allmän. Allmän. Följ. Följ. Problem. Problem. Återställa. Återställa. Trevlig. Trevlig. Schema. Schema.
Lägga. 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 Dam. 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 Rädd. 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 Tur. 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 Öva. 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 Ingenting. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Lim. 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 Bit. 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 Skrika. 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 Lägga. Lägga. Damm. Damm. Rädd. Rädd. Tur. Tur. Öva. Öva. Ingenting. Ingenting. Vem som helst. Vem som helst. Lim. Lim. Bit. Bit. Skrika. Skrika. Bygga. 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 Sjö. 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 Ljuv. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort.
Glömma bort. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Mod. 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 Redan. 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 Dra. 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 Samla. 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 Förmån. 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 Bygga. Bygga. Sjö. Sjö. Ljuv. Ljuv. Glömma bort. Glömma bort. Reste sig. Reste sig. Mod. Mod. Redan. Redan. Dra. Dra. Samla. Samla. Förmån. Förmån. Repa. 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 Strand. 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 Användbar. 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 Fält. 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 Skatt. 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 Tå. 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 Fröken. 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 Vana. Vana.
Vana. Vana. Här. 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 Någonsin. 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 Repa. Repa. Strand. Strand. Användbar. Användbar. Fält. Fält. Skatt. Skatt. Tå. Tå. Fröken. Fröken. Vana. Vana. Här. Här. Någonsin. Någonsin. Räkna. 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 Spara. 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 Fruktansvärd. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Kontanter. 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 Undra. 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 Oförskämd. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Dator. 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 Genom. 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 Räkna. Räkna. Spara. Spara. Fruktansvärd.
Fruktansvärd. Hålla med. Hålla med. Kontanter. Kontanter. Undra. Undra. Oförskämd. Oförskämd. Tecknad serie. Tecknad serie. Dator. Dator. Genom. Genom. Ö. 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 Marknadsföra. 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 Vägra. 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 Gräs. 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 Pengar. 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 Rädsla. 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 Tillsammans. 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 Paraply. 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 Fortfarande. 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 Metall. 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 Ö. Ö. Marknadsföra. Marknadsföra. Vägra. Vägra. Gräs. Gräs. Pengar. Pengar. Rädsla. Rädsla. Tillsammans. Tillsammans. Paraply. Paraply. Fortfarande. Fortfarande. Metall. Metall.
tro, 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 tro. Fjärde, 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 fjärde. En, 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 en. Klot, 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 klot. Låta, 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 låta. Skala, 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 skala. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig. Dessa, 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 dessa. Dagligen, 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 dagligen. Försiktig, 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 försiktig. Tro, tro. Fjärde, fjärde. En, en. Klot, klot. Låta, låta. Skala, skala. Skaffa sig, skaffa sig. Dessa, dessa. Dagligen, dagligen. Försiktig, försiktig. Sopa, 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 sopa. Ovan, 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 ovan. Sjukhus, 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 sjukhus. Som, som, som,
som lugna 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 ljus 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 svänga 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 halv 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 bortsett från bortsett från bortsett från bortsett från huvudvärk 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 sopa sopa ovan ovan sjukhus sjukhus som lugna lugna ljus ljus svänga svänga halv halv bortsett från huvudvärk huvudvärk stånd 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 argumentera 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 passera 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 några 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 resa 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 spricka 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 fastan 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 dåtid dåtid
dåtid, dåtid, ansluta sig, ansluta sig, ansluta sig, ansluta sig. Bekväm. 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 Stånd. Stånd. Argumentera. Argumentera. Passera. Passera. Några. Några. Resa. Resa. Spricka. Spricka. Fasten. Fasten. Dåtid. Dåtid. Ansluta sig. Ansluta sig. Bekväm. Bekväm. Riva. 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 Sitta. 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 Lära. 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 Ordbok. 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 Garderob. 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 Tryck. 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 Snabbt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Trubbig. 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 Få. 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 Riva. Riva. Sitta. Sitta. Lära.
Lära. Ordbok. Ordbok. Garderob. Garderob. Tryck. Tryck. Snabbt. Snabbt. Ha på sig. Ha på sig. Trubbig. Trubbig. Få. Få. Olycka. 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 Önskan. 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 Om. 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 Intressant. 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 Sylt. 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 Lyckönskan. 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 Vägg. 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 Bra. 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 Bära. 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 Bli. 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 Olycka. Olycka. Önskan. Önskan. Om. Om. Intressant. Intressant. Sylt. Sylt. Lyckönskan. Lyckönskan. Vägg. Vägg. Bra. Bra. Bära. Bära. Bli. Bli.
Vad? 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 För. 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 Ämne. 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 Historia. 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 Salt. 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 Tabell. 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 Krypa. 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 Skörda. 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 Huvudstaden. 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 Värdefulla. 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 Vad? Vad? För. För. Ämne. Ämne. Historia. Historia. Salt. Salt. Tabell. Tabell. Krypa. Krypa. Skörda. Skörda. Huvudstaden. Huvudstaden. Värdefulla. Värdefulla. Höra. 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 Massa. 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 Yr. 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 Sinne. Sinne. Sinne.
sinne. Vänlig. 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 Elev. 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 Dikt. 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 Skillnad. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Utbyta. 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 Höra. Höra. Massa. Massa. Yr. Yr. Sinne. Sinne. Vänlig. Vänlig. Elev. Elev. Dikt. Dikt. Skillnad. Skillnad. Ha sönder. Ha sönder. Utbyta. Utbyta. Tunga. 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 Ensam. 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 Mening. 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 Nervös. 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 Kust. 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 Korkad. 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 Funde. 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 Spindel. Spindel.
Spindel. Spindel. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Hosta. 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 Tunga. Tunga. Ensam. Ensam. Mening. Mening. Nervös. Nervös. Kust. Kust. Korkad. Korkad. Funde. Funde. Spindel. Spindel. Därför att. Därför att. Hosta. Hosta. Föra. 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 Mål. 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 Uppskatta. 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 Kram. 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 Dubbel. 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 Marsch. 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 Begränsa. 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 Tjäna. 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 Privat. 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 Jord. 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 Föra. Föra. Mål. Mål. Uppskatta.
Uppskatta. Kram. Kram. Dubbel. Dubbel. Marsch. Marsch. Begränsa. Begränsa. Tjäna. Tjäna. Privat. Privat. Jord. Jord. Tung. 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 Förvirra. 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 Hylla. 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 Solig. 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 Dålig. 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 Betyda. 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 Föredra. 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 Bättre. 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 Klaga. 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 Verka. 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 Tung. Tung. Förvirra. Förvirra. Hylla. Hylla. Solig. Solig. Dålig. Dålig. Betyda. Betyda. Föredra. Föredra. Bättre. Bättre. Klaga. Klaga. Verka. Verka.
Nysa. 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 Viktig. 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 Tur. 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 Bad. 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 Helikopter. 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 Högljudd. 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 Djungel. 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 Slott. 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 Dinosaurie. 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 Sten. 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 Nysa. Nysa. Viktig. Viktig. Tur. Tur. Bad. Bad. Helikopter. Helikopter. Högljudd. Högljudd. Djungel. Djungel. Slott. Slott. Dinosaurie. Dinosaurie. Sten. Sten. Blockera. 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 Offentlig. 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 Cirkus. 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 Perfekt. Perfekt. Perfekt.
Perfekt. Segla. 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 Favorit. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Kök. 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 Krona. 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 Höja. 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 Blockera. Blockera. Offentlig. Offentlig. Cirkus. Cirkus. Perfekt. Perfekt. Segla. Segla. Favorit. Favorit. Delta i. Delta i. Kök. Kök. Krona. Krona. Höja. Höja. Språk. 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 Läsa. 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 V. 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 Kattunge. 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 Generad. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Tillhöra. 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 Spela in. Spela in.
Spela in. Spela in. Mäta. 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 Andra. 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 Språk. Språk. Läsa. Läsa. V. V. Kattunge. Kattunge. Generad. Generad. Snälla du. Snälla du. Tillhöra. Tillhöra. Spela in. Spela in. Mäta. Mäta. Andra. Andra. Förlåta. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Choklad. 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 Förstå. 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 Unge. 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 Utanför. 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 Himmel. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Grotta. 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 Stad. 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 Förlåta. Förlåta. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Choklad.
Choklad. Förstå. Förstå. Unge. Unge. Utanför. Utanför. Himmel. Himmel. Gifta sig. Gifta sig. Grotta. Grotta. Stad. Stad. Tillåta. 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 Farlig. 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 Mot. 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 Lopp. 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 Mirakel. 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 Vandring. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Skjuta. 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 By. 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 Ont. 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 Tillåta. Tillåta. Farlig. Farlig. Mot. Mot. Lopp. Lopp. Mirakel. Mirakel. Vandring. Vandring. Stiga på. Stiga på. Skjuta. Skjuta. By. By. Ont. Ont.
Excitera. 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 Annorlunda. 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 Tjuv. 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 Sådan. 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 Feber. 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 Mörk. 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 Växa. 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 Varg. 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 Sjätte. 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 Datum. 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 Excitera. Excitera. Annorlunda. Annorlunda. Tjuv. Tjuv. Sådan. Sådan. Feber. Feber. Mörk. Mörk. Växa. Växa. Varg. Varg. Sjätte. Sjätte. Datum. Datum. Dött. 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 Också. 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 Antingen. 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 Bakom. Bakom. Bakom.
Bakom. Burk. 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 Respekt. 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 Vissa. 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 Övergångsställe. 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 Så. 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 Låt. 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 Dött. Dött. Också. Också. Antingen. Antingen. Bakom. Bakom. Burk. Burk. Respekt. Respekt. Vissa. Vissa. Övergångsställe. Övergångsställe. Så. Så. Låt. Låt. Palats. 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 Varför? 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 Även. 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 Runt. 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 Mitten. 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 Smak. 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 Tyst. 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 Detta. Detta.
Detta. Detta. Förtroende. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Palats. Palats. Varför? Varför? Även. Även. Runt. Runt. Mitten. Mitten. Smak. Smak. Tyst. Tyst. Detta. Detta. Förtroende. Förtroende. Skulle kunna. Skulle kunna. Vetenskap. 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 Hav. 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 Jordnöt. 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 Mest. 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 Mellan. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Ingen. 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 Vaken. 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 Se. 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 Vetenskap. Vetenskap. Hav. Hav. Jordnöt.
Jordnöt. Tvätt. Tvätt. Mest. Mest. Mellan. Mellan. I alla fall. I alla fall. Ingen. Ingen. Vaken. Vaken. Se. Se. Universitet. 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 Tallrik. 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 Plocka. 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 Tandkräm. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Komisk. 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 Ganska. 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 Spika. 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 Hammare. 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 Ängel. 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 Universitet. Universitet. Tallrik. Tallrik. Plocka. Plocka. Tandkräm. Tandkräm. Dela upp. Dela upp. Komisk. Komisk. Ganska. Ganska. Spika. Spika. Hammare. Hammare. Ängel. Ängel.
Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Äventyr. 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 Rörelse. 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 Endast. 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 Klass. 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 Kära. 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 Arbete. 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 Århundrade. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Form. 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 Handla om. Handla om. Äventyr. Äventyr. Rörelse. Rörelse. Endast. Endast. Klass. Klass. Kära. Kära. Arbete. Arbete. Århundrade. Århundrade. Mycket liten. Mycket liten. Form. Form. Blod. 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 Aldrig. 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 Tidning. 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 Vår. Vår. Vår.
Vår. Slät. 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 Examen. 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 Hantera. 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 Sova. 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 Billig. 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 Säck. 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 Blod. Blod. Aldrig. Aldrig. Tidning. Tidning. Vår. Vår. Slät. Slät. Examen. Examen. Hantera. Hantera. Sova. Sova. Billig. Billig. Säck. Säck. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Orsak. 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 Linje. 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 Hungrig. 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 Kopia. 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 Fixera. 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 Vilja. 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 Gym. Gym.
Gym. Gym. Tillräckligt. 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 Blyg. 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 Känna till. Känna till. Orsak. Orsak. Linje. Linje. Hungrig. Hungrig. Kopia. Kopia. Fixera. Fixera. Vilja. Vilja. Gym. Gym. Tillräckligt. Tillräckligt. Blyg. Blyg. Fred. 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 Badrum. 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 Spendera. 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 Kasta. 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 Åttonde. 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 Potatis. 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 Maj. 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 Perupat. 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 Film. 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 Rulla. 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 Fred. Fred. Badrum. Badrum. Spendera.
Spendera. Kasta. Kasta. Åttonde. Åttonde. Potatis. Potatis. Maj. Maj. Perupert. Perupert. Film. Film. Rulla. Rulla. Kinesisk. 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 Ge. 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 Någonstans. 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 Basketboll. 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 Flera. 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 Gone. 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 Måste. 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 Baseball. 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 Smärta. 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 Förklara. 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 Kinesisk. Kinesisk. Ge. Ge. Någonstans. Någonstans. Basketboll. Basketboll. Flera. Flera. Gone. Gone. Måste. Måste. Baseball. Baseball. Smärta. Smärta. Förklara. Förklara.
Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Postkontor. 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 Snart. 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 Svår. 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 Elfte. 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 Skall. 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 Upprörd. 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 Ingång. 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 Egen. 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 Både. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Postkontor. Postkontor. Snart. Snart. Svår. Svår. Elfte. Elfte. Skall. Skall. Upprörd. Upprörd. Ingång. Ingång. Egen. Egen. Både. Både. Olika. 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 Magont. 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 Trött. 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 Rusa. Rusa. Rusa.
Rusa. Sätt. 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 Insekt. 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 Tidigt. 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 Olja. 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 Korrekt. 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 Utländsk. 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 Olika. Olika. Magont. Magont. Trött. Trött. Rusa. Rusa. Sätt. Sätt. Insekt. Insekt. Tidigt. Tidigt. Olja. Olja. Korrekt. Korrekt. Utländsk. Utländsk. Kort. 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 Ärliga. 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 Fylla. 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 Jobb. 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 Försäljning. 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 Packa. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Skylt. Skylt.
Skylt. Skylt. Pris. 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 Högskola. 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 Kort. Kort. Ärliga. Ärliga. Fylla. Fylla. Jobb. Jobb. Försäljning. Försäljning. Packa. Packa. Om inte att göra. Om inte att göra. Skylt. Skylt. Pris. Pris. Högskola. Högskola. Par. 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 Matvaror. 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 Annan. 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 Näsduk. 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 Grov. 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 Ingenjör. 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 Populär. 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 Liv. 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 Förvänta. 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 Makt. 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 Par. Par. Matvaror. Matvaror. Annan.
Annan. Näsduk. Näsduk. Grov. Grov. Ingenjör. Ingenjör. Populär. Populär. Liv. Liv. Förvänta. Förvänta. Makt. Makt.